Wow, guys. Okej, så tjocka livet nu. Idag tänkte video där jag kollar för ett tag sedan så ställde stamning. För ett tag sedan så ställde jag fuck. För ett tag sedan så la upp min inska. Varför på min AirPod? Alltså, what the fuck? Varför är ens mitt AirPod för att dra? Alltså, what the fuck? Fan, håller jag på mig? Okej, så tjocka livet nu. Alltså, vad fan säger jag? Okej, så tjocka livet. För ett tag sedan så la jag upp en bild med min Instagram. Jag bad er ställa frågor till en Q&A. Och det var ett jävligt bra tag sedan, alltså fan. Jag tog bort det inlägget, men jag har spinat det. Jag ska se var det är. Här är det! Den här bilden la jag upp på min Instagram. Så nu börjar vi med frågorna. Wow! Är du helt real? Och på den frågan kan jag faktiskt svara att jag är helt real. Vad skulle jag göra med 1000 lax? Vad fan är det? 1000, kan du skriva 1000 lax? Vad fan är det? Det blir 1 miljon. 1000. Ja, men det blir, nej, det blir 100. 1 miljon säger vi. Vad skulle jag med 1 miljon? Jag skulle köpa jävligt mycket fucking saker. Men jag skulle nog gjort en nice här setup. Min setup är ganska nice just nu. Men jag skulle vilja förbättra den. Kan vi med för 1 miljon? Köpt på saker. Jag skulle lagt alla mina pengar på pensionssparande så jag kan ha det i framtiden. Minecraft for life. Ja, Minecraft är så fucking nice. Vill ni ha förresten när jag kör Minecraft? Rösta där uppe. För Minecraft, alltså, gud, jag har kört så jävla mycket fucking Minecraft. Här är min mix som jag har till min kamera. Fast jag brukar ha den här döda katten på. Men ja. Den har jag i alla fall satt upp här på sidan. Om ni undrar vad det är som liksom, hur det kan vara så fantastiskt ynkligt ljud. Okej, då går vi vidare. Är du en tjock och väldigt fet knubbsäl? Det skulle jag faktiskt säga. Kolla min mage. Jag vet att det missade den sist. Men jag har faktiskt bantat. Ni vet förra Q&A, då visste jag. Men jag har faktiskt bantat nu. Kolla in här. Mitt värsta ex. Ja, men det skulle jag nog säga var. Det var någon gång när jag gick i förskoleklass så var det en tjej som sa att jag var dum. Så gjorde vi slut. Vad säger jag? Mitt värsta ex, alltså jag var tvam. Jag tror är Ingel. Det är Ingel. Ingel, jag var tillsammans med Ingel. Alltså vad håller jag ens på? Det var han! Jag har aldrig mitt värsta ex. Det bästa ämne i skolan. Mitt bästa ämne i skolan är just det jag svarade på mig här i min förra video. Varför frågar du det då igen? Jag har en f***ing svara på det. Någon på G eller? Wow! Vilken cool fråga! Wow! Jag skulle faktiskt inte säga att jag har någon på G just nu. Ingen vill ha mig. Men liksom. HMU grej tjejer! Skriv kommentarer och min Snapchat! Wow! Vad är du mest nöjd med utseendemässigt? Jag skulle nog säga att det är den här pricken här. Den tycker jag. Nu är tillbaka med i ASMR-hörnan. Nu ska jag göra ett litet ljud och se om du tycker om det. Kolla här. Varför började du med YouTube? För jag vill bli jävligt. Nej, jag skämtar. Men jag vill liksom bli kär. Nej, jag skämtar. Men jag började för att jag gjorde jävligt mycket så här sketcher och sånt. Och jag bara kände, fan, jag vill lägga ut de här sketcherna. Så fick jag inte lägga upp. Så fick jag inte ha en kanal för mina föräldrar. Och så bara tjatade jag på dem som fan typ i 2 år. Så fick jag det! Nu kommer en väldigt lång fråga här. Oh
Om man har en utmattad fascination, potential och en komplex ökning av hyperexibilitet går det sedan att få olika nervreceptorerna på andra halvan av nervreceptorerna. Och ja, det går faktiskt. För som inte visste det, jag pluggar väldigt mycket än. Vad säger du? Jag är en creeper! För att när creeper spränger sig, då dör de. Wow! Wow! Vad cool jag är! Jag är så cool! Hur kan du vara så snygg? Nu ska jag svara. Nu ska jag svara på den frågan. Är ni redo? Vänta en sekund. Den här! Barba pappas friend! Kom dit! Varför fan åt jag nu? Okej, så det var allt för den här videon. Hoppas ni tyckte om den. Den var jävligt sämst. Den var re. Men hoppas ni ändå tyckte om den. Vill ni ha fler videos? Tryck på like. Det var allt för minum. Vi ses sen. Fuck. Stamning. Det var allt för minum. Vi ses sen. Fuck! Det var allt för minum. Vi ses sen så video. Så. Hej då, Joel. Joel. Tycker du om det ljudet som... Vad fan håller jag på med? Hej då!